mig Thanksgiving. Så jag ska, sminka mig. Det ska bli kul att ha Thanksgiving. Första Thanksgivingen på i mitt liv. Ja, nu har jag sminkat mig i alla fall. Här har jag mitt smink. Så ja, nu ska jag försöka hitta några kläder jag ska få mig. Vi ska åka om 20 minuter. Och jag tänkte äta frukost, men jag är inte så hungrig. Jag vill hellre vara superhungrig sen när det är Thanksgiving. Alltså när vi ska äta på riktigt. Äta. Men nu ska jag sätta på mig några andra kläder, för jag vill inte ha det här. Men vi ses när jag är klar och vi ska åka. Så nu är jag så mycket som klar. Den här tröjan blev det. Fick såna. Jag vill ha mitt svarta bälte. Så! Och sen örhängen. Så! Och sen... Så! Nu är jag klar. Så nu ska jag gå upp och flätta Zoes hår och så ska vi åka. Klockan är 09:49 och vi ska åka 10. Ses om 10 minuter. Not that chilling out. No, it's not. So weird. Yesterday was really cold and today it's really hot and tomorrow snow and... Sunday we might get 16 inches of snow. Yeah, we will never know. This one or this one? Oh, the first one. I don't know. First one? Yeah, I don't know. I know it's too hard. We're just cute everywhere. Yeah, we are too cute. Aw, look at this. You're so cute. Aww. Oh, I didn't tag you. Wait. Ah! Sorry, sister. Only in Iowa, guys. In a 55. Och i Sverige också ibland. The camera. Oh, this is flat. Water. Alexa, play Bing Crosby's White Christmas. White Christmas, from Holiday and Soundtrack, by Bing Crosby and others, starting now on Amazon Music. Köttputtle, ham, skinka, turkey, kalkon, noodles and corn. Oh, noodles and corn. It's not me. Det är så ledsen, jag ville ha det, men det var majs i det. Jag vill inte ha det längre. Mashed potatoes and gravy. Ooh. What else? Meatballs. Okay. Meatballs. Oh, roll. Ooh. Biscuit roll. Family. Oh. Kom en kaffekopp.
min tredje kaka. Min mun gör så ont för jag har lätt och skrattat så mycket. Så det är helt sjukt, det gör ont och det har aldrig hänt förut. Så nu ska vi handla och sen ska vi väl tillbaks till huset. I alla fall, den här dagen har varit grym. Jag älskade människorna på den där Thanksgiving. Och vi åt och snackade, det var det enda vi gjorde. Vi ses när vi är hemma igen. Kolla vad vackert där när man kommer hem. Här har vi en squat. Den gick sönder. Nu är vi hemma. Timmar senare, jag vet inte hur mycket klockan var när vi åkte därifrån. Men nu är klockan 7:30 ungefär, 7:10. Så nej, jag vill inte se. Förlåt för dåligt ljus och grejer. Men det är så att jag har inga lampor i det här rummet. Eller jo, jag har 3 lampor där, sen här en lampa där. That's it. Men det är inte så bra belysning om vi säger så. Och den här lampan är liksom, jag kan visa, en sån där grej. Så jag har ingen bra studielampa här om vi säger så. Och jag vill inte investera i studielampor för jag känner att, för då måste jag lämna kvar dem här, för jag kan inte ta med dem i resväskan. För det är inte värt alls. Klias Patrik. Nu har vi i alla fall varit på Thanksgiving. Upplevde min första Thanksgiving här i United States of America. Och det var faktiskt jättetrevligt. Jag älskar att prata med människor. Jag älskar att vara social. Prata med nya människor. Lära känna nya människor. Det är svinkul. Hej då, personer. Ses i en annan video. Hoppas den här var kul och hoppas den var long enough för att bli en video. Ja, vi ses någon annan gång i alla fall. Ha det så bra!